här konkurrenterna som sa att du överdrev. Alltså jag hade ju ångest. Och så är det någon som trivialiserade. Det är ju skrämmande att psykisk misshandel kan påverka en individ. Lär känna 8 svenska idrottslegender. Är det så att du har högre smärttröskel än Sandra? Det är princip. Jag vill ha med dig i krig. Superstars. Ny säsong tisdag klockan 9 på Kanal 5 och Dplay. Så här kan man ju se ut också när man är med i Superstars. Stefan Schwarz är imponerad. Den nya kroppen, den har han ju kämpat hårt för. Fokus, koncentration, envishet. Vem av oss har störst chans att vinna, förutom jag själv då såklart? När tävlingen startar så börjar ju hon växa ut. Jag slog en höjdhopparlegend. Superstars, ny säsong tisdag klockan 9 på Kanal 5 och Dplay. Vi har samlat 8 svenska idrottshjältar på en ö i Medelhavet. Vem är egentligen starkast? Jag har alltid drömt om att få hoppa höjd mot Patrik Sjöberg. Den här gången så såg vi på riktigt. Klara Svensson, helt andra egenskaper än vad jag själv har. På era platser! Det här är Superstars 2018. Ny säsong tisdag klockan 9 på Kanal 5 och Dplay.